jag heter Mikkel jag. Jag rev varenda dag. Och jag har svans och vacker päls och skön andlig strag. Jag lägger mig på lur bland buskar, grad och fur. Och kniper möss och andra djur, för sån är min natur. Jag ropar bu och blir han rädd i kräken. Sen säger jag rojena sin själv ut. Och säger musen nej och han vill rädda sig. Så ett och två och tre och plopp så slukas han av mig. All min röda prakt, det då darrar alla små kryp. Då är de på sin vakt, då är de plötsligt väck. För jag är skogens skräck. Var en är rädd för mig, så blodig slu och käck. Tyst, där hör jag någonting som rör sig. Se vår min skogsmus, var han har för sig. Var tysta alla där, nu vädrar jag affär. Jag gömmer mig bland buskarna tills Mårten kommer där. Nu får jag bara hoppas att jag inte möter den där Micke Räv, för han är hemsk han. Har ni sett honom? Har ni... Nej, just det, vi har det. Vad var det du sa förresten? Goddag, herr Micke, sa jag. Vad har du i korgen där då? Ja, det är bara en sockerkaka. Ja, den tar jag här. Nej, får du inte! Min farmor kommer på besök idag. Har du hit med sockerkaka, sa jag? Nej, ja, du får ju alltid äta upp med dig och sockerkakan. Snacka där nu! Jägaren alldeles bakom trädet. Vadå? Var det jägaren? Alldeles där borta. Va? Oj, var det bäst att gömma mig? Vad skrattar du åt? Nu lurar jag dig din dumma räv, för det finns ingen jägare där. Va? Vart tog musen vägen? Borta. Putsvik. Inte här, inte där. Kra! Det där ska du få igen, din dumma kråka. Kommer det visst en till? Aha! Det är Klas Klättermus. Honom ska jag ta. Jag bara gömmer mig där bakom busken och väntar så länge. Den här gången ska ingen lura mig. Här kommer klättern till en man. En mus som sjunga och spela kan. Det är en sjungande spelman. Det är klätt med min lilla man. Lärare, lärare, lärare. Hjälp, hjälp! Där ser jag svansen! På räven! Ja, jag är klättermusen. Ja, där är du. Ja, ja, ja. Vänta du bara. Hur länge ska jag vänta på det då, Mikkel? Jag sitter här tills du ramlar ner, och jag ska sitta här en hel vecka. Oj, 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 oj. Det var minsann länge det. Ja, då tror jag sjunger en liten visa medan jag väntar. Mikkel rev och lura, då kom det fram en mus. Nu tar jag dig så väl i vän, men musen tog ett hopp och bombade av hade rullat ner. Satt han i trädets topp. Det tog en sorg i ände. Han satt där dag och natt. Och vet du vad som hände den femte dag han satt? När Mikkel skulle resa sig ut i sin svält och nu, så bombade, rapade, rullade ner, så var han faktiskt död. Var väl en spännande visa, Mikkel? Den värsta smörja jag hört. Ja, du förstår
förstår så mycket som jag vill förstå. Nu äter jag snart upp dig. Är du så förfärligt hungrig då? Här ska du få någonting att knapra på medan du väntar. Det kan göra detsamma. Du ska sjunga en annan visa för dig, Mikkel. Den här visan kanske du kommer att tycka bättre om än den förra. Den här visan fick jag lära mig av min mamma när jag var liten. Det är en vaggvisa. Visslull, lilla palt, leka får du sedan. Alla musbarn överallt sover alla redan. Somna sött i vaggan du, jag ska inte störa. Reven sover också nu, men svansen håller sitta där uppe och låtsas som du inte var där. För jag ser dig nu. Jag har blivit lurad igen. Den dumma musen lurar mig att sova. Tycker inte ni att det var snyggt gjort? Jag minns han går hem till Jesse bagare och ta alla kakorna han har. Har Mikkel gått? Det var skönt. Det är somliga som säger att revar är så väldigt listiga. Tycker inte jag precis. Inte Mikkel i alla fall. Nej, men nu ska vi inte prata om honom mer, för nu ska jag sjunga lite visa istället. Och det är en visa som jag gjort alldeles själv, och den handlar om Jösse bagare. Jösse har ett bageri, kakor kan han baka, knådar, kavlar och stori. Vi går dit och köper vi, kanske får du smaka. Jösse har en faslig show med att kakor sälja, några stora, några små, somliga med röst i år. Du kan bara välja. Hej då! Kanonbagare pojkkuff! Är du där? Ja, mästare, här är jag! Idag kan du baka pepparkakor så ska jag stå i butiken och sälja bröd. Ska jag baka pepparkakorna? Ja! Mästare, då måste du visa mig hur man gör, för jag har aldrig bakat pepparkakor förut. Ja, det är ingen konst alls att baka pepparkakor, för vi har ju vår egen pepparkakebagare sång. Ja, visst. Har du bara lärt dig den och gör precis som det står i pepparkakebagare sången, så blir det pepparkakor. Ja, vad blir det pepparkakor då? Blir det pepparkakor. Ja, hur låter sången då, mästare? Här ska du få höra. När som pepparkakebagaren bakar pepparkakor talar är från skåpets största gryta och ett kilo margarin. Det ska smältas, inte brynas, så när kottor börjar synas ska man blanda margarinet med ett kilo ljust farin. Det är samma som socker. Ja, det vet jag, mästare. Ut i grytan margarinet rörs tillsammans med farinet, 8 äggulor och sedan ut ett kilo vetemjöl. Sist en tesked pepparskramar ner i grytan och sen rör man. Sedan hälldes hela degen på ett bakbord utan söl. Så går det till. Ja, men det var ju inte svårt. Nej, det är det.
Efteråt så kom den ut degen så att den blir platt som en pannkaka. Platt som en pannkaka var det? Sen tar du gubb och gummformar och gör pepparkaksgubbar och pepparkaksgummor. Pepparkaksgubbar och pepparkaksgummor var det? Och lägger dem på plåten och gräddar dem i ugnen. Lägger dem på plåten och gräddar dem i ugnen. Det är utmärkt, sätt igång. Utmärkt var det, jag har sett igång. När som pepparkakevagan bakar pepparkakor tar han ner från skåpet största grytan. Sist ett kilo peppar strör man. Ut i grytan och sen rör man. Sedan hälles hela degen på ett bad. Hallå bakat pojk, hur går det med pepparkakorna? De är precis färdiga mästare. Bra. 31 finfina pepparkakor. Det var utmärkt, får jag smaka? Ja, varsågod mästare. Kastar dem på sophögen. Ja, men det tycker jag är synd. Alldeles oätliga. Nu ska du gå ut i butiken och sälja bröd. Så ska jag baka pepparkakor så som pepparkakor ska bakas. Jag bakar gärna pepparkakorna, mäster. Nej! Dina pepparkakor har jag fått nog av. Ut med dig. Oj, vad är det jag ser? Mäster! Ja. Jag såg leven bort i skogen, han är säkert på väg hit. Usch då. Ja, han såg inte särskilt ställe. Nej, det har han aldrig gjort. Han kommer att äta upp allt vad vi har i butiken. Nu kommer han. Kom in där, herr Mikkel. Ja. Jag ska ha alla de där pepparkakorna. Hur många var det, herr Mikkel? Det blir 3 kronor och 10 öre. Snack, jag betalar ingenting. Ja, om du inte betalar så får du inga pepparkakor eller de kostar 10 öre styck. Hit med pepparkakorna så har jag också ett jobb där istället. Ta pepparkakorna. Men det vill jag tala om för dig, Mikael, att det här kallar jag för att stjäla. Ja, gör mig detsamma vad du kallar det för. Hit med en påse. Jag visar undersöka på en gång. Jaha. Fort, hämta de där 30 nygräddade goda pepparkakorna. Fort. Ja, här har jag 10 öre. Nu köper jag en pepparkaka för den. Och så får vi se. Hopp. Ja, då ska vi se om vi kan hitta någon god pepparkaka. Varsågod, herr Mikkel. Det kostar 10 öre precis. Var den inte besk? Nej, just det den inte var. Den var mycket söt och god. Hopp, min farfar, det var... Ja, håll tyst med din farfar. Ja, men jag köpte pepparkakorna då. Hopp! Jag ska bara hem och hämta pengar. Påsen kan stå där så länge. Hopp, den står där. Välkommen tillbaka, Micke. Ja, du bagat pojk, det här klarar vi fint. Ja, där lurar vi den rackaren. Ja. Och det var dina extra pepprade pepparkakor som satte sprätt på honom. Ja! Nu tar du de här beska pepparkakorna och så stoppar du dem i lådan. Och så tar du fram mina goda, nybakade, färska pepparkakor. Och så lägger vi dem i samma påse. Och så ställer vi påsen på samma plats. Nu kommer han! Japp. Hur mycket var det du sa att kakorna kostade? 3 kronor och 10 öre.
Varsågod. Där är pengarna. Men nu ska jag få smaka på en av pepparkakorna. Och smaka dem lika bäst den här gången. Då blir det synd om det. Smakar den bättre nu? Ja, det är min sak. Men kom inte att säga en gång till att jag inte betalar för det. Välkommen tillbaka, herr Micke. Ja, du tillbaka. Folket, det här klarar vi fint. Ja, det är precis som det skulle. När en liten mus ska ut och gå får hon se sig för så noga så. Det finns många här i skogen som tycker att en mus till middag skulle passa dem. Kanske blir det du, kanske blir det jag, kanske blir det lalala. Gamla ugglan sitter i ett träd, hennes uggleögon följer med. Hon funderar nog på vem det är som kan finnas under paraplyet som jag bär. Kanske ser hon dig, kanske ser hon mig, kanske ser hon tralalala. Så här, att i den här skogen som vi har så borde man inte få äta upp varann.
Uh-huh. Gör man det då? Jaha, det gör man. Och reven, han är värst utav allihop. Ja, det har han alltid varit. Ja, och igår så höll min farmor på att bli tagen utav snickarigelkott. Vad säger du? Det var mycket tråkigt på en gång, eller? Ja, men så är det. Mm. En liten mus kan ju knappt gå till bagan utan att bli uppbeten på vägen. Hörrni, det måste vi göra någonting åt. Ja, inte sant? Ja, visst. Jo, ja, men Claes här och jag, vi har skrivit en lag. Ja, det har vi. Ja, en lag som ska göra det tryggt och skönt här i skogen. Nej, men det låter förnuftigt. Sätt det där mot en skogsmus och så får jag höra hur den lagen är. Möte i skogen! Alla djuren i Hackebackenskogen ska komma! Bamsefar har något mycket viktigt att tala om! Tystnad! Tystnad! För nu ska mötet börja! Ja, och det är ett viktigt möte! Just det! Kära vänner! Den här skogen vi har, det är en fin skog! Ja. Och här skulle alla kunna ha det bra, bara vi var sams och var snälla mot varandra. Ja, det är sant, Bamsefar. Här kan vi ha det bra. Just det, just det. Men som det nu är det inte riktigt bra. Nej. Våra stackars små möss, de kan ju inte sticka nosen utanför dörren utan att bli uppätna. Men från och med nu ska alla vara vänner och inte äta upp varandra. Ja, vi äta då, då. Du kan äta gräs och grönsaker som vi andra gör. Ja, det är inte mat som man blir stor och stark. Hör du, Mikael, jag är mycket större och mycket starkare än du. Och jag äter gärna nötter och rötter och grönsaker. Den som jämt har kött till mat och skinkor hela dagen, han blir så trött och det står lat och väldigt tjock om magen. Men den som heter Pasternacker, han går inte av för nacken. Morot, selleri och dill är heller inte illa. Han blir så lagom mätt i magen, glad och munter hela dagen, får så spänst i benen att han inte kan stå stilla. Den som bara vill ha kött och äter sina vänner, han blir så däst och lat och trött och får så fula tänder. Men den som heter Pasternacker, han går inte av för hacken. Det finns kraftig på grått tack för den som håller stilen. Han blir så ständ mot dem han känner, han får många goda vänner och får väldigt fina tänder. Liksom krokodilen. Han blir så ständ mot dem han känner, han får många goda vänner och får väldigt fina tänder. Liksom krokodilen. Ja, det var det. Och nu ska Mårten Skogsmus läsa upp en lag som han och jag vill ska gälla för alla här i skogen. Ställ det där, Mårten. Ställ det där och läs det. 1. Alla djuren i Hackebackeskogen ska vara vänner. 2. Inga får äta upp varandra. 3. Nu ska du inte avbryta, Mikael. Fortsätt, Mårten. 3. Den som är lat och inte skaffar sig mat själv får inte ta mat ifrån andra. Och det var hela lagen och så var det ingen mer. Nu ska var och en göra som det står i lagen och se till att andra gör det också. Ja, och så var det inte något mer nu. Och jag tackar er för idag. Tack! Hörni! Flytta på sjungarna fina grönsaksetasången först allihop. Du tror om den, Claes. Ja, det gör vi allesammans. 1, 2, 3, 4. Den som bara vill ha kött och äter sina vänner, han blir så spänst och lag och fräst och får så fula vänner. Thank you.
gång en mus, och den musen hette Klas. Och han blev alltid bjuden när det var stort kalas. Det bästa som han visste, det var att låta sig. Du tar dem inte miste, det handlar ju om mig. Faderullande. De andra samlar nötter och har i sina hus. Men jag har inget hus och inget varsam hus. Jag går till mina vänner, de säger inte nej. För om jag vet de känner, så delar de med mig. Faderullande. De bjuder mig på middag, då ropar jag hurra. För jag vill gärna äta, sjunga och vara glad. Det är så skönt att leva när man roar sig. Men arbeta och sträva, det roar inte mig. Faderullande. Hej, hej! Nu två år sedan vi hade vårt stora möte här i skogen. Och jag ska säga att jag har blivit annat av Ugglan. Ja, hon heter bara Rönnberg och Micke. Ja, han har blivit alldeles förändrad. Han försöker så gott han kan den stackaren att vara en snäll rev. Men det är mest inte så lätt. Men här kommer Micke, så får du höra själva. Nötter. Morötter. Och sallad. Det är väl inget gott? Va? Tycker inte ni att morötter smakar illa? Va? Tycker ni att det är gott? Då är det inga rävar. Hej! Här känner jag något som doftar gott. Det är mat, känner jag. Riktig äkta mat. Det känns som doften skulle komma från bondgården där borta. Jag tycker att det doftar skinka. Känner man att det doftar skinka? Riktig äkta rökt skinka. Jag tror faktiskt jag ska smyga mig bort till bondgården och sno en skinka. För det stod ju liksom ingenting om det i den där lagen. Det gör jag. Nej, gräs och grön salat, inte rävas mat. Att man blir stor och stark av det är bara fånigt prat. Men denna sorts odör ger mig på gott humör. Den doftar av skinka och biffar och sylta och biffar fet och rör. En skinka kan jag sannligen behöva. Nu snor jag mig till bonden för att pröva. Jag gillar som en vind, i växthusboden in. En och två och tre och plock. En skinka mindre. Det var tur att den fylla otäcka hunden Hannibal inte var här. Och att dörren inte var ordentligt låst. Nu har man sett så mycket godsaker. Korvar, skinkor, sylt. Och titta på de stora, härliga, rökta skinkorna där. En sån skulle jag behöva. Förfärligt vad högt upp de är. Ja, de hänger väldigt högt upp. Vad var det som sa då? Vad var jag? Det är visstusmus. Jaha, vad gör du här då? Jag bor här. Jag är en fin visstusmus. Här är mitt visstusmushus. Här finns många skinkor feta. Men de minska ska ni veta. Får jag på skinka artik, knaprar jag i mig en bit. Och det gör jag hela dagen. Och så blir jag mitt i magen. Men där. Det var en fin visa det. Mycket bättre än grönsaksätarvisor. För de är bara dumma. Men du, lilla mus, kanske skulle kunna hjälpa mig den här gången. Så kanske jag kan göra dig en tjänst en annan gång om du råkar ut för något farligt till exempel. Vad ska jag göra då? Du ska bara krypa in i hålet och upp dit där skinkorna hänger och bita till i snöret så en skinka ramlar ner så får jag klara ner och ta emot. Ska du ha en hel skinka? Ja, det går nog åt för en hel rev. Ja, då gör jag det då. Oh,
Den tjänsten ska jag aldrig glömma. In i det rådet. Upp i det. Nej, men en sån än. Sprang han inte iväg och inte sa han tack en gång. Hallå, jo, jag går med bonden och hans gumma. Då måste jag göra något, det ska ni få. Jag hörde absolut att det var någon här som är så dumt. Du, titta här. Det är rävspår i mjöt. Du, det är räven. Det är räven som har tagit skinkan. Jaha, rävar är sig alltid lik. Jo, men det ska vi sätta stopp för. Men nu tar jag bussan. Ingen vet var räven är. Vi får gå försiktigt. Det kan hända, den är här. Kanske bort i busken där. Det är mycket viktigt. Vi får gå försiktigt. Vi får gå försiktigt. Vi får gå försiktigt. Ser du något? Ja, det är något som rör sig där framme på stenen. Då är det revet! Nej, det är inte reven. Det är en liten björnunge. Oj, jävlar, vad sykt det är. Gud, den fångar vi. Nej, hjälp mig! Nu hade vi tur. Ja, du ser den som sykt liten björn. Ja, den kan vi sälja till cirkus. Vi får mycket pengar för. Tror du det? Ja, 1000 kronor. Oj. Det är det minsta. Oj, 1000 kronor. Ja. Ja, men det är mycket pengar. Ja. Då är vi rika. Det visst är det bästa fångst vi har gjort. Ja, den bästa fångst. Det var Brommerman. Han sitter på stenen. Han sitter inte alls på stenen. Men han satt ju precis där. Ja, men nu sitter han inte där, kan man säga. Brommerman. Brummelman! Brummelman! Du måste komma! Ja, där är du har min egen lilla björn, pojke, tagit dig. Målida, vi hittar honom, då ska du se. Brummelman! Brummelman, är du där? Varför är det så fin i skogen? Jo, Brummelman har kommit bort. Va? Har inte du sett honom? Nej, inte idag. Nej, jag har inte heller sett honom. Var är Mikkel Räv? Jag såg Mikkel i morse. Va? Ja, då sa han att han var väldigt hungrig. Såg du Mikkel i morse? Ja, gjorde jag inte det, hörni? Och då sa han att han var hungrig? Ja, det var precis han sa det. Sa han inte det? Ja, det är det. Men vet ni vad vi gör? Vi går hem till Mikkel. Ja, ja. Där ligger han. Han ser väldigt mätt ut. Det var stora köttben som ligger där. Det är någonting som han har ätit. Var är Brummelman? Brummelman är han inte här. Vad är det du har ätit? Det är ingen här i skogen. Jaha. Vad är det då? För du ser väldigt mätt ut. Nej, det är inte så. Det är bara så att jag har ätit en röd skinka. Mikkel, var har du fått den ifrån? Jag har inte tagit den här i skogen. Jag har varit till bondgården och hämtat den. Ja, och det är alldeles sant också. Ja. Är det inte sant för dig? Jaha. Det stod liksom ingenting om det i lagen. Va? Nej, det kanske inte gjorde det, va? Nej, det gjorde det inte. Men du förstår, Mikael, att Brummelman har kommit bort. Ja. Ja, det är därför vi är så ledsna. Brummelman kommit bort? Ja. Det tycker jag var väldigt...
väldigt sorgligt. Ja, det tycker vi. Vi måste leta efter honom. Ygrid, vi har letat, men han finns ingenstans. Visa mig på platsen där Brummelman satt. Ja, kom med här, Mikael. Kom alla. Här är platsen. Hon står till vägen. Här, Brummelman satt precis innan han kom bort. Mikael, får du korn på någonting? Jag känner doften av människa. Jag känner doften av... två stycken. En man. Och en kvinna. De har tagit Brummelman. De har tagit honom med sig. Och var är människorna nu? Ja, det är just det jag håller på att sniffa mig till. De har tagit honom med sig. Bort över gärdet där. Bort. Ja, det är just det. Det får att fundera ut. Först och främst. Ni stannar här. Och det blir en smyga bort till bondgården och ser om jag kan hitta Brummelman. Ja. Bra, hej så länge. Hej! Den modiga, snälla, duktiga Mikael Räv. Ja, han har verkligen överrätt. Ja, till och med.
Modiga Mårten Skogsmus och du lilla modiga Claes Klättermus. Ni två, ni ska alltid vara mina bästa vänner. Väldigt gärna, herr Björn. Ja, det är alldeles efter planerna. Ja, det slutar bra. Ja, det slutar bra. Så hörni, så här går den alla kan hålla ut. Ja, jag hade inte du och jag och allihopa varit vänner, så hade vi inte räddat Brummenman som jag gjorde nu. Nej, just det. Och nu vill jag så här offentligt tacka dig, Mikkel Räv, för att du har räddat... Jag vill tacka dig, Mikkel Räv, för att... Var är Mikkel? Var är Mikkel? Han är ute och springer framför hunden, hörni! Var är inte hunden? Bra! Där nere kommer han! Mikkel! Mikkel! Det var det värsta. Jag har varit med om hela livet. Jag har sprungit om nästan hela landet. Och den där hundra har sprungit efter mig. Men så sprang jag ifrån honom uppe vid gamla revgrytet. Och där smitt jag in genom ena ingången och ut genom det andra hålet. Och det såg inte den där dumma hunden. Han bara, hör, har han stått kvar här uppe och skäller den nu? Hörrni, nu tycker jag att vi ska ha en riktig, vad man säger, hurra! Ja! Och fira att allting gick så bra och att allihop är så goda vänner. Ja! Ja, men då tycker jag att vi ska slå ihop två trevliga saker och fira Bamsefars 50-årsdag på samma gång. Ja! Ja, ja, för det är väl ungefär den här tiden. Passa fint! En, två, tre, fyra! I skogen skulle det bli bäst och Bamsen var på tiden. Ska han slicka på i vinden?